Hej, vem är du? Jag är Peter Svensson och jag jobbar med öppen innovation på Vinnova. Vad är öppen innovation då? Öppen innovation är en väldigt bred term. Man kan säga att för befintliga företag så är det ett sätt att outsourca sina innovationsprocesser. Det klassiska är ju att man har en R&D-avdelning. Men forskning och även erfarenhet har visat att mycket av innovation kommer utanför företagsgränser. Och då har man processer för att fånga upp den innovationen och föra in den till företaget. Och jag förstår det, så öppnar Vinnova en utlysning idag? Idag öppnar vi öppen innovation och spetsanvändare 2012. Det är en utlysning som just ska uppmuntra till öppen innovation och speciellt mot segmentet användare. Alla företag och produkter och tjänster har ju användare och dessa är väldigt innovativa just på grund av att det är de som oftast har behoven och ser problemen tidigt. Och vad jag förstår så finns det två olika nivåer att söka stöd för. Vi har en mindre del, eller en mindre projekt som kan söka upp till 400 000. Och där kan man tänka sig att det är att använda sig av en ny metod. Det finns 3M och MIT har utvecklat en metod som heter Lead User Method. Där får man letar efter just användare som är lite före en trend och står inför ett behov. Och många av dem har då redan själva innoverat. Sen har vi även då en möjlighet att även bevilja projekt upp till 1,5 miljoner i då en större projekt. Där kan man tänka sig att det är projekt som kan få ta hjälp av IT-verktyg som kostar en peng. Eller även då professionell hjälp i form av konsulter eller akademiker som man tar in extern hjälp som kan kosta lite extra. Är det någonting man ska tänka på som sökande? Jag tror att man ska tänka på att det här låter enkelt men är ganska sofistikerat. Man har ju många användare av sina produkter eller tjänster, men vem är egentligen de ledande? Och det vet man inte på förhand, utan då måste man ha en metodologi för att identifiera det här. Och det finns då proffs som några fåtal proffs i Europa och några akademiker i Sverige och så som känner till hur man gör. Så det kan ju rekommenderas att titta vad det finns för möjligheter att få hjälp. Och vad jag förstår så är spetsanvändare kan också vara företag. Helt rätt. I sådana här studier som Lead User Method så kanske man har ett problem med... Ett bilföretag har problem med bromsar och letar innovation utanför sitt företag. Då kanske det inte är en rallybilsförare utan det kanske är ett flygplansbolag eller flygplanstillverkare som då har utvecklat nya bromsar. För de har liksom en större behov och problematik just kring det. Det brukar vi då kalla analog innovation. Och hur mycket medel finns tillgängliga i utlysningen? Vi har på Vinnova 6 miljoner till den här utlysningen. Och det kan då spridas på många olika projekt beroende på storleken på de som kommer in så delar vi upp det. Vi har en bedömningsprocess som då de bästa projekten kommer att bli tilldelade. Tack så mycket. Tack.